motherfuckers! Det är dags för en haul-video! P-stappan. Jag har varit ute och handlat för första gången på 10 000 miljoner år. Först gick jag in på Chili och hittade den här vackra tavlan. Den jag tänkte hänga upp på väggen. Sen gick jag in på Rusta. Mitt första underbara köp. Italien nu! I så här värsta mjuka, liksom det är som en gosbjörn typ. Den här ska jag hänga ovanför min säng. För att det är det creepigaste stället jag kan komma på att hänga den på. Köpte 3 stycken påsar julskum. Sen köpte jag även en fet jävla flaska med Head & Shoulders. Sen gick jag in bland gardinerna och hittade den här underbara gardinen. Och sen blev jag lite kär i det här bäddsättet med så här London-tema på. Jag är inte så mycket för så här när det är en röd sak eller något sånt. Men jag saknar London lite grann, jag har varit där en gång. Tyckte det var mysigt, kanske dags att åka dit igen. Men det här är ju en bit på vägen. Fast inte alls. Köpte en matta. En ny matta att lägga i köket. Sist, men inte minst, så hittade jag den här. Världens största påse med bacon. Snacks. Jag vet inte ens hur stor. 400 gram. Men den är gigantisk. Så den här ska jag... Det är min kvällsmat idag. Och som ni ser i bakgrunden så har jag fått upp min tavla med alla Pink Floyd-albumen här på. Den har hängt in i mitt sovrum tidigare. Men, eller typ hängt. Den har stått uppe på en bokhylla. Men nu har den flyttat ut i vardagsrummet. Vad tycker ni? Ser det inte nice ut? I approve. Ni approve. Everybody approves. Okej. Härligt. Gott. Vi ses i nästa video. Då blir det kanske också haul-video. Nej, blir det inte. Det brukar inte göra. Det är min allra första haul-video. Oh my god. Här kan ni se hur det blev med den vackra renen ovanför sängen. Här kan ni se hur mattan blev. Whee! Och så här såg förra mattan ut. Yay! Gamla mattan, nya mattan. Yay! Ha det bra. Jo. Gillar du mattan?